Det fanns en skolturnering och det finns även fortfarande kvar, va? Ja. Och den spelade jag i Kiseberg skolan, va? Och där tog jag MFF kontakt med mig och det var Georg Österlind och Johan Andersson. Och frågade om jag ville spela för MFF och det tyckte jag skulle vara roligt, va? Så jag gick över dit och då var jag tränare. Gick du på fotboll mycket tidigt som liten grabb? Ja, jag gick mycket på fotboll med min far, va? Som var också fotbollsintresserad. Jag gick på de flesta matcherna skulle jag träna. På gamla idrottsplatsen? På gamla idrottsplatsen, ja. Hur gammal var du när du förstod att du skulle kunna bli riktigt bra och så småningom gå in i A-laget i MFF? Det är klart, när man började bli uppmärksammad med juniorlandslag och alla pojklöger som man var med på så är det klart, då fick man en viss aning om att det kanske skulle kunna komma upp i MFFs A-lag. Hur mycket av din skicklighet är frukten av hård träning och hur mycket är medfött i ett sånt fall som ditt? Du är ju ganska unik, du är komplett fotbollsspelare. Ja, en del är ju säkerligen medfött som bollsinne och bollkänsla, men där finns ju mycket som man har tränat upp utan tvekan. Utan träning så kommer man ingen vart.